Hallå där och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt med Almers Rekar där jag bjuder er på en del spelidéer och mina egna tankar kring de olika matcherna. Det här inslaget i samarbete med Läktaren.se och på Läktaren.se där kan ni ta del av dagliga speltips och även köpa in er på våra andelsspel. Idag ska vi kika på match ifrån Allsvenskan där AIK tar emot Degerfors IF. Men först en liten sammanfattning av helgen, framförallt gårdagen då, där jag hade tre spel ute. Halmstad Häcken, kryss 2 och under 2,5 mål i matchen. I en match där det var en jämn historia. Där Halmstad dessvärre avgjorde med 6-7 minuter kvar där den gamla Mikael Boman hittade rätt och det spelet gick ju då med förlust. Ett annat spel som jag var ute på och då var det Norrköping mot Sirius. Två stycken spel där att Norrköping skulle vinna matchen och under 4,5 mål. Samt att Norrköping skulle vinna med Asian Handicap minus 1. Det var jag inte förutspådd i den matchen var ju att det skulle bli snöstorm i Norrköping vilket försvårade matchbilden. Jag tror att framförallt Norrköping missgynnades av snö på plan så att säga. Så allt som allt igår 4,5 units back. Så i och med det sagt så är mina bets fortfarande plus 52 units, 216 bets så här långt sedan starten i december där vi har 106 spel som har gått med vinst. Men över till den här matchen mellan AIK och Degerfors. Där tycker jag att AIK tippas ju av många hamnar runt 7-18 plats. Ett tips som jag inte förstår riktigt måste jag säga. Personligen tycker jag att AIK med den truppen ska vara med och utmana i toppstriden. Jag tycker att AIK ser väldigt starka ut defensivt. Och värvningen av Alexander Milosevic bidrar extra till redan bra försvar. På mittfältet ser man ju spännande ut Nabil Bahoui som hade en mindre lyckad säsong förra året. Där finns det stor potential. Vi har även Strandegård, Sebastian Larsson och Iltupa ser väldigt spännande ut. I anfallet har man Stefanelli som har återvänt till AIK och även Bojan Radulovic. Det är två spelare som måste givetvis leverera om AIK ska vara med och utmana i toppstriden. Laget gjorde en okej gruppspel i kuppen med segrar mot Oskarshamn och AFC Eskilstuna. Dock föll man ju mot Hammarby den sista matchen och slutade därmed tvåa i den tabellen. Efter det har laget spelat fyra träningsmatcher, förlust mot BP, seger mot Elfsborg och Örebro och i en repet blev det ju 1-1 mot Sundsvall. Degerfors i sin tur är ju nykomlingarna och har på papper ett spännande trupp. Laget vann Superettan, gjorde flest mål av alla lag under fjolåret. Och två spelare som sticker ut är ju Johan Bertilsson och Viktor Edvardsen. Och det är två spelare som man hoppas väldigt mycket på i Degerfors. Ser vi på lagets försäsong så gjorde man det bra. Laget tog sig vidare från gruppspelet i kuppen genom segrar mot Elfsborg, Falkenberg och Utsikten. Efter gruppspelet slog man ut Västerås innan man föll mot Hammarby i kvartsfinalen. Efter kuppspelet har man ju spelat fyra matcher med segrar mot Norrby, Häcken och Gais samt en förlust och det mot Djurgården. Om vi kommer till spel i den här matchen. AIK och hemmapremiär eller premiärer överhuvudtaget är ingen vidare bra kombination.
Och här tror jag att vi kommer att få se en matchbild där AIK kontrollerar matchen mot Degerfors, så kommer nog att försöka att pressa högt. Jag tror att vi kommer att se få mål i den här matchen. Även att AIK brukar ha svårt i sina premiärmatcher, så tror jag att man kommer att vinna den här matchen, men jag tror inte att det blir något målkalas. Mitt spel här blir ju AIK att vinna matchen till 1,86 gånger pengarna samt under 2,5 mål i matchen till 1,81 gånger pengarna. Och om man lägger ihop den här kombinationen då, vilket man kan göra på William Hill där man bygger sitt eget spel. AIK seger och under 3,5 mål, där får man hela 2,48 gånger pengarna. Så tre spel blir det i den här matchen. Den vill säga AIK rak seger, AIK att vinna och under 2,5 mål samt AIK seger och under 3,5 mål i matchen. Det var allt som jag hade för den här gången. Lycka till med era egna spel och på återseende. Hej hej!